Hej, välkommen till Oxy, stället där du kan skapa och lägga upp din hemsida på bara några minuter. Inga programmeringskunskaper krävs. Oxy erbjuder mallar som helt och hållet kan personifieras och många funktioner för att skapa ditt innehåll. Du kan skapa en ny hemsida med bara ett klick på knappen. Surfa enkelt omkring på dina sidor och hantera dem som du vill. Skapa en ny sida. Dra för att flytta den. Och designa varje sida som du vill. Från verktygspaletten genom att bara använda dra och släpp kan du redigera dina sidor genom att lägga till bilder, album, videoklipp, menyer, SoundCloud, Spotify, knappar, PayPal och många andra. En annan fantastisk funktion är stilredigeraren, som ger dig möjlighet att lägga till visuella effekter till varje element. Att ändra vinklar. Att lägga till inre kantlinje, yttre kantlinje, inre glöd, yttre glöd och skugga. Använd det inbyggda mediebiblioteket för att hantera dina filer. Det är så mycket du kan göra för din hemsida utan att behöva programmera. Roa dig medan du skapar. Roa dig medan du skapar.